Granhults kyrka som sägs vara Sveriges äldsta helt bevarade träkyrka är byggd med liggande timmer som enligt datering avverkades på 1220-talet. Medeltida spån sitter fortfarande kvar på kyrkans nordfasad, men de övriga spånen är utbytta många gånger. Den enda anledningen till att Granhults kyrka fortfarande är bevarad är att församlingsborna vägrade att riva sin församlingskyrka när den formellt togs i bruk 1829. Biskopen Esaias Tegnér, som inte uppskattade små mörka kyrkor, hade beordrat att Granhults och Nottebäcks församlingar skulle slås ihop och att det skulle bygga en ny större gemensam kyrka, samtidigt som det gamla revs. Granhultsborna ville inte överge sin kyrka men gick med på att delfinansiera den nya kyrkan i Nottebäck. När så nya kyrkan i Nottebäck invigdes i augusti 1837 av biskop Tänger kritiserade han i sitt invigningstal Granhultsborna för deras motstånd. När man till slut beordrades att sälja byggnaden på auktion trotsade man åter biskopen och lät byggnaden stå kvar som magasin. 1879, efter 50 år fick man åter rätt att bruka kyrkan som gudstjänstlokal. Det fanns tidigare en ingång i långhusets norra del. Vapenhuset i söder uppfördes troligen under 1700-talet. Och även kyrkans nuvarande fönster tillkom på 1700-talet men man kan fortfarande se spår efter det ursprungliga fönstren, som var högt placerade och mycket små. Vi ska nu se oss omkring inne i den vackra kyrkan. Altartavlan som föreställer Kristi död är 1699 av Torben Röding. Krucifixet har tidigare hängt i en triumfbåge som fram till 1819 fanns mellan kyrkorum och kor. Även predikstolen är daterad till 1600-talets sista år. En inskuren text berättade på latin att den tillkom på uppdrag av kyrkoherden i Nottebäck, pastor Zacharias Scheder. Där står också i översättning ”Herre, upplåt mina läppar, så att min mun kan förkunna ditt lov”. I den södra vägen i koret finns en löstagbar timmerbit. Innan kyrkan kläddes med spån fanns här tidigare en tittglugg, eller hagioskop som det också kallas. Där kunde de som av den katolska kyrkan av någon anledning var utestängda från att träda in i kyrkorummet åhöra mässan och förrätta sina böner med blicken riktad mot altaret. Hagioskop förekommer redan under tidig medeltid i exempelvis Vreta klosterkyrka och i Sankt Olofs kyrka i Sigtuna. Och även i de norska stavkyrkorna förekommer sådana öppningar. Men någon anordning motsvarande den här i Granhult är inte känd från de övriga bevarade timmerkyrkorna i Sverige. Bland inventarierna finns en Madonna-skulptur, förmodligen tillverkad i Lübeck och en Sankt Olofsbild som båda är från 1400-talet. Väggarna dekorerades med målningar i mitten av 1700-talet utförda av Johan Christian Sotser som målat många kyrkor i Växjö trakten. Under målningarna i kyrkorummet finns också rester av medeltida målningar. Men de äldsta tydliga målningarna finns i sakristian. Där ser vi fyra motiv från Första Moseboken, daterade till tidigt 1600-tal. Motiven är ”Gud varnar Adam och Eva”, ”Syndafallet”, ”Utdrivandet ur paradiset” och ”Abrahams offer”. Takmålningen i sakristian tror man är från början av 1700-talet, utförd av Hans Brachwagen. På kyrkogården som omgärdas av en borggårdsmur i gråsten finns en klockstapel från början av 1700-talet. Och entrén till kyrkogården som består av en stiglucka är också den från samma århundrade. I det nordvästra hörnet av kyrkogården finns en skyddad plats på den fridlysta Ulvelaven, Everina vulpina som förut växte på kyrkans spåntäckning. Det var när kyrkan restaurerades i mitten av 1930-talet som man lät placera laven här. Det gamla kommunisterbostället Kyrketorp som ligger öster om kyrkogården är numera hembygdsgård.